inte Max Lawrence här på TV4. Varje lördag klockan 21 i nya liveshow. Daim! Runda, knäckiga bitar! I påse! Do you want to come back to my place? Yeah, all right. I've got two gifts. It's one that I can be funny, given enough time. I'm afraid that the Ministry of State... And two, that I've got a logical mind, which is quite good at science and law. Närbild John Cleese. Ikväll klockan 8. And now for something completely different. Eftermiddagar, måndag till fredag. Tur i kärlek i TV4. Måndag och tisdag klockan 7:30. Ja, Tur i kärlek på måndag alltså. Och ikväll klockan 9:00 då är det nypremiär för liveshow. Och gäster hos Max Lawrence är Isabella Skorupko, Emma Nominen, Dr. Alban och Reptile Smile. Om en liten stund så ska det spelas Bingo Lotto här i TV4. Programmet där hela familjen kan vara med och vinna pengar, resor och prylar. Men först hinner vi med lite mer tecknat, och det är ett populärt litet par. Tom och Jerry.